Hej allesammans och välkomna till en ny video. Hej. Boom. Som ni förstår, det är detta mog jag ska visa idag hur man får. Väldigt enkelt. Eller enkelt. Det har tagit lång tid att få tag i. Har inte vristen, jag vill ha en. Jag ska bara säga att jag har den här enchanten. En Lord of Blasting Scoop of Doom. Awesome. Och jag... Jag får visa på mappen för det är väldigt mycket att flyga. Och jag har ju det så att jag kan inte... Flyga dit extra för mycket många gånger. En del extra gång här. Så jag bara visar det på mappen här. Man... Allt... Jag kan visa... Bälte, skor, vrist kan jag visa nu vart man får ta på. Får man tag i Karazhan här. Okej. Jag har kört för veckan. Och resten av gearet får man tag i Outland. Första raiden ligger här i den här grottan. Kan jag säga. Här är grottan där. Oj. Och den andra raiden ligger på en av sidorna. Den här sidan, så går man in där. Och bowen är ifrån. Det kanske ni som spelar WoW redan vet, men... Och här ifrån sista bossen i Black Wings. Man går in där ungefär. Och så får man tag på det här transmoget. Jag kan inte flyga dit och så, för jag har redan moget så gott som hela. Jag gillar det här moget. Och så kan jag lika gärna den här gången ta hur man faktiskt transmogar. Och jag tar det i Stormwind, det kommer jag på. För det är där de flesta hårdsen vet jag också. Jag kan kolla och se om jag kan kolla på kartan där. Jag är mycket från kartan på de här. För jag har inte... Jag kan ge allt för mycket. Jag får mig det vara här. Tror jag man går in någonstans där omkring. Så kan jag visa vart alla insarna går. Dit går jag. Och det här är väldigt fränt tycker jag. Det här ser liksom lite mer demon hunting ut. Och pet. Jag har ett matchande pet till. Och så laddar det bara här. Kan jag visa det matchande petet. Jag tycker det är coolt att ha till det. Det här är om du ska springa runt och bara se cool ut. Bam. Jag kan visa vart man får ta på honom. Eller jag går inte dit, men jag kollar på kartan. Jag kan visa på kartan. Var var det jag hittade honom? Jag för mig det var där. Här för mig. Eller kan det varit där också? Men jag tror i alla fall det var här jag såg honom. Om ni ser min mus förstås. Annars har det varit väldigt confusing. Det var där jag för mig jag fick tag på honom. Och den andra har jag gjort en Vivo-video på. Jag får kolla på kartan. Man flyger. Hit. Om ni kan se på riktigt på kartan här. Precis innan den här förstörda delen av Deathwing. Så kan du inte bara välja så. Så bara klickar du apply så. Gör du. Jag behöver ju inte det här för jag har ju den transmogat på mig. Så kan jag avsluta med att dansa. Oj. Så ska jag avsluta med att dansa och dansa hejdå. Så hoppas att ni tycker att det här är grymt, för jag älskar. Jag tycker om att det är typ svär på sidorna och så här. Men det var det för den här videon. Så tack för att ni kollat. Just det, jag glömde en sak. Bälte kan droppa från en boss i Karazhan, eller så kan du köpa det faktiskt i chatterat som jag har gjort. Jag ska försöka ta tag på det riktiga här inne. Och typ en flygande grej, om man säger så. Det är, jag vet inte hur man ska förklara här. Men det var det för den här videon. Och i alla fall, tack för att ni kollat. Och hej då.